Pupif Orton, Yussi Postor att om en aktie ökar med 1% i varje värde varje dag kommer aktiens värde att fördubblas på 100 dagar. Då ska vi se. Så har vi y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Den skulle öka 1%, så det är c multiplicerat med 1,01 upphöjt till x. 100 dagar, ska vi se om det är sant. Upphöjt till 100. Med min miniräknare så säger jag så här. 1,01 upphöjt till 100. Så det är 2, så fick jag C multiplicerat med 2,705. Det vill säga den har ökat 170. Därför om vi tittar den nu, så har vi 2,705 minus 1,0, så får vi 1,705. Och det är 170,5%. Den har ökat. Aktiens värde, det har 2,7 gånger, inte bara fördubblats. Så det är fel. Hur många dagar krävs för att värdet ska fördubblas? Så har vi y är lika med c multiplicerat med 1,01 upphöjt till x. Det ska vara 2. Så här är 2. Så c, 2c menar det. Fördubblats. Dividerar med c. Dividerar med c. Så har vi 2. 1,01 upphöjt till x. Tar vi log till båda. Log, det här är b nu. Jag gör b. Det här är a. Log 2 är lika med log 1,01 upphöjt till x. Den går ner, så har vi log 2. Och det är, ja. Jag ibland skriver jag skriver log 2 där. Så att här är log x multiplicerar log 1,01. Så där har vi båda led med log 1,01. 1,01 log. Så har vi x är lika med. Den här blir 1 ju. Ja. Så har vi log 2. Dividerar med log 1,01. Så har vi 69,7 dagar. Ja. Cirka 70 dagar. 70 dagar.